VF nummer 2 eller nummer 3. En butikskedja sålde 1200 mobiltelefoner av en viss modell. Av dessa gick 18 stycken sönder under garantiperioden. Hur stor är sannolikheten att en telefon av den modellen går sönder under garantiperioden? Så har vi går sönder. Sannolikheten att den går sönder har vi 18 stycken av 1200. Vi förkortar först med 2. Så har vi 9 av 600. Förkortar vi med 3. Så har vi 3 av 200. Det går bra att skriva så, men om ni vill förkorta igen med 1, med 2 menar jag, så får vi 1,5 av 100. Så det finns antingen ni skriver på det här sättet eller 1,5%. Eller ni kan skriva också 1,2, så har vi 0,015. Så alla dessa gäller.